Startordning för amatörer, SM 2015. Så kan du dra en också. Nummer ett blir Frida Vigur. Nummer två blir Anna Skott. Perfekt. Nummer tre blir Julia Granlund. Och nummer fyra blir Agnes Bjerkse. Yes. Jag tar ettan. Rebecka tar tvåan. Jonas Hellander, etta. Fanny Janerlid, tvåa. Ja. Ida Rosén, trea. Det måste vara dig, så himla bra. Polina Zakarina, fyra. Yes. Femma, Agnes Hildén. Sexa är Emma Aspenberg. Sjua är Emma Friklöf. Åtta är Emma Andersson. Nio är Klara Jönsson. Tio blir Sara Hedman. Double professional startar nummer ett. Startar Cecilia Karlqvist och Simon Rudgård. Ja. Ja, och nummer två i den klassen startar Marie Graf och Mikaela Bonnerup. Ja. Och så har vi elit dubbel start nummer ett, Amanda Drotz och Anki Happonen. Då kommer vi till elit herrar SM 2015. Startande nummer ett är David Hultgren. Startnummer två är Hanse Andersson. Då kommer vi till sista kategorin, elit damer. Startnummer ett i SM 2015. Anna Valvsson Nikolskaya. Startnummer två är Katarina Odén. Och startnummer tre är Anna Maja Nyman.